Hejsan och välkommen tillbaka till en ny video. Vet du vad? Jag var ju på Järnkollen fort här för par uker tillbaka. Och jag hade ju självklart med mig drona, men jag har slitit med att få ut videon rätt och slett. Minnekortet har inte varit på min sida, inte funkat rätt från drona, heller inte fungerat i GoPro kamera, men när jag testade i en telefon, ja, då fungerade det. Så vet du vad? Här kommer det några minuter med de försvunnade droneshots. Astronaut, get me high above the atmosphere.